allihopa och välkommen tillbaka till Chassix spelar Legend of Zelda Twilight Princess. Det är jag som är Danne. Och vi har just kommit in i The Goron Mines, vilket är den andra borgen då. Och jag minns att den där ska vara elektriska. Kan det stämma att man bara byter eller? Nej, okej, man måste aktivera dem på något sätt. All right. Jag kommer inte ihåg så mycket. Jag kommer inte, alltså verkligen, det är jättekul att vara inne i det här på riktigt. För jag kommer inte ihåg. Det är helt guld. Ha! Nej, jag ska finish där, men jag vill hellre ta bort honom. Hej! Är det Daniel med? Snälla? Är det nyckeln? Hej! Bra start. Riktigt bra start. Okej, okay. Sen har vi... Jag har med oss fortfarande två stycken... mjölk. Eller vi kan hila tre gånger faktum. För jag är en halv liter, säger vi. En halv liter mjölk. Det är mycket hila det. Det är inte illa. Jag ska komma ihåg det bara. Och hittar vi en fairy, då gör vi allting lite lättare. Lite bättre. Lite mer näs. Så det är det vi hoppas på. Men runt tills dess kommer jag bara köra på och hoppas på det bästa. Det är liksom min grej ändå, bara hoppas. All right. Men jag kör på random. Det är det som är roligaste biten när jag kör mina äventyr. Ha! Men skrämmer inte. Ja, då. Okej. Det hoppet var lite halvkort där kanske, eller lite långt, men så kan det gå. Men får jag göra härifrån? Så då har jag ett halvt hjärta, men tack för den. Okej, det är nästan dags att ta första lilla mjölken där. Ja, men det är lugnt. Vi kör på. Kör på. Okej. Kan jag välja att hoppa tidigare kanske? Okej, jag går tillbaka lite. Åh, Jesus Krist. All right. Ja, men jag är redo. Jag är så redo så det är sanslöst. Jag vill ursäkta om ljuset är lite dåligt för mig idag också. Men jag har gjort om lite grann här inne och det alltid blir konstigt. Jag prövar så mycket nya grejer hela tiden. Jag ber om ursäkt, jag ska sluta göra det en dag. En dag ska det bli perfekt. Men tills jag hittar det perfekta stället, då blir det som det blir. Okej. Wow, var är Dodongo? Hej Dodongo. Hej, är det bra? Wow. Stabby. Åh nej. Hej, stabby. Just det, mig skadar inte. Tur för var väl det. Jag gillar ju lite slag om jag gör på den här för Paja. Han är så van, han bara paja. Paja alltihop, jag bryr mig inte. Så bra blev det. All right, vi ska försöka, det är en till Dodongo. Finns det sådana som står uppe i det här, jag kommer inte ihåg. Kan man bara Hej, är det bra? Det är inte bra. Grabben, är det dåligt eller? Wow, okej. Okej, han står lite dåligt till här. Nämen, grabben. Da! All right. Okej, da! Yay, han dog. Så glad jag kan bli. Det där är en sten. Ska man putta på den på något sätt? Vi prövar. Kan vara så. Grab. Nej, roll. Okej, det är någon sorts symbol på den där. Men det löser vi, ska ni se. Det är inga problem. Jag är lite nervös, men det är inga problem. All right. Okej. Okay. Hej, Dodongo. Dodongo. Doggis. Doggy. Ha. Just det. Doggis. Hello. All right. Okej. Okay. Får en grej av honom. Okej, nej. Men ska man ta på sig skorna på det här i alla fall? Jag får att det ska vara tyngd, liksom. Varje steg jag tar. Nu flyttar vi väggen. Nu är jag med. Så ska det vara. Ska man... Går det fort den också, eller? Nej, ja, men då så. Det är ingen time, det är inte alltid time. Det är det jag måste vara... Egentligen måste man vara beredd på det, för det är inte alltid time-baserat. Ibland är det verkligen bara att ta dig fram. Det är time-baserat! Det lät inget dicky. Jag hade fel. Jag förstår, Midna. Lägg av med det där, ingen sån där tjafs. Jesus Christ. Jag var snabb, all right. Är ni beredda? Jag ska vänta, kan man titta åt sidan? Okej, jag kan titta åt sidan. Nu ska jag vänta och hålla upp den här. Och sen där nere, då kommer jag hoppa. Nu. Wow! Just det! Som en chef! Det är så det ska vara. Andra gången gilt. Wow! Ja, men man ska gå runt om där, ja, på något höger. Kan de... jag kommer inte ihåg. Det kanske aktiveras för en stund. Eller ska man bara glida runt som en chef. Det är så jag får göra, men det bygger sig.
Det är inga problem. Ja. Går omkring i vattnet som en chef. Går omkring i vattnet. Hej! Ah, kolla! Alright. Undrar om det är någon skatt här nere, jag ska kolla. Okej, ingenting där. Ingenting där. Alright, ändå så, då får det vara. Coolt, det där var faktiskt häftigt. Jag gillar den där. Men det visar dem snabbt att så här gäller det. Hej! Hej kompis! Är det bra? Jag tyckte jag kände någon sorts närvaro. Och det var väldigt konstigt att se en sån ung människa. Har du kommit hit för mig? Och Gorkor måste verkligen ha tro på dig. Och jag känner ditt hjärta måste verkligen vara sant. Jag är en av de fyra Goron Elders. Goramoto är mitt namn. Just det, du är en heroisk hjälte människa. Snälla, ta våra kraft, just det. Åh, keyshard! Det är för att nyckeln till... Okej, bosskey. Det finns massa sådana där keyshards. När man tar lotsen ihop dem så kan man komma in till rummet där Darbus hålls då. Han är vår patriark. I tre bitar. De andra elders finns här lite här och var. Hitta dem nu, skynda nu! Okej, coolt. Tack så mycket. Vad är det här i? Karta. Hej, karta. Jag ska se på min lilla karta. Se någonting. Wow! Det blev en väldig karta. Okej, jag ska ta den här också. Liten skattis. Banga. Vi behöver mer pengar så att det är bra. Ska inte han också sticka ifrån på något sätt? Varför ska han stå här inne? Det var inte alls det här jag ville göra. Jag hade slåss här inne. Tråkigt. Den där kristallen där då. Den där, kan man ta den på något sätt? Det hade varit schysst. Kan det vara lite schysst? Kan det vara lite schysst, mannen? Wow. Det är en sån där liten blululu. Osho, heter han va? Som ser så skum ut. Det är ett monster. Äntligen fru. Så graciös. En liten kompis kommer hjälpa mig som andra gången. Vad kul att träffa dig. Finns det en massa andra? Okej, vi kan hålla ihop, eller hur? Vi får göra det. Om jag håller med dig kan jag warpa ut dig. Hur lätt som helst. Osho. Och jag kan ta tillbaka till samma ställe. Om jag warpar ut vi kanske fylla på med någonting. Då kan han ta tillbaka till samma ställe i alla fall. Det är bra. Tack Osho. Jag har aldrig använt dem tror jag. Men jag kan göra det. Så det är schysst. Det är faktiskt riktigt schysst. Wow. Okej. Boink. Wow. Okej. Spelar en roll vart det går här. Kan jag gå över? Det kan jag göra. Men varför skulle jag göra det? Hör du? Ja, men du kan inte skjuta ner dem där då. Boink. Och sen gör jag så här. Och nu skjuter jag på dem. Nej, det funkar inte. All right. Ja, men wow. YOLO. YOLO mode. Every now and then I say a little bit YOLO and a YOLO mode. YOLO mode. All right, det gick bra. Men stoppar inte. Inte ens lite. Som en chef. All right, så nu är vi tillbaka till det här rummet då. Är det... Okej, vi gör det väl säkert uppåt. Det var uppåt! All right, kan jag slå dem där på något sätt? Det verkar vara... på kartan ser det ut som att det är någonting åt det här hållet. Jag har ingen aning ifall det faktiskt kan vara en skatt. Men jag vill så gärna veta. Det ser ut som det skulle kunna vara... kolla! För på kartan ser man lite på minimappen, ser ni? Man kan bara stäva dem där, som en chef. För ser ni, på min då ser man att det var som en liten gång, tänkte jag bara, den där måste det vara någonting. Och inte hade jag fel, inte. Släpp oss den där, boop, så vänder jag rakt upp och ner. Okej, en nyckel kanske. Ja! Vi får en till piece of... Ja! Vad skönt, vi har 5! Halleluja! Som en boss! Här kommer Link, gåendes, det går långsamt men det är okej. Hej, det är okej. Ho! Om jag gör illa mig, ramlar jag ner då? Eller kommer jag liksom bara fastna i punkten för att jag har så tunga skor? Jag måste ha väldiga vader för att trycka upp sina fötter här och bara... Nu kör vi.
All right, okej, okay, vi kör vidare. För nu ser man också, det är tydligt mönster vart man ska gå. Bara för att kolla minimappen, det är svårt att se så här. Bara, var ska jag? Jag går väl ditåt då. All right, det där var ju sjukt nice, Fred. Jag måste säga det igen. Alltså det, att ha fem hjärtan, det är, alltså, det är först när man har fem hjärtan som man kan börja känna någon sorts... Så sjukt nice, bara det här så himla tid. Hur är det då? Är det bra? La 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 la. Gå omkring här borta. Vi går till vänster nu, så det inte ut som det är någonting. Då är det bara en misslyckande. Så jag ska gå hit istället. Hallå där! Ni är två stycken som vill slåss. Ska vi göra det ordentligt? Babadabadoo. Babadabada. Hej! Ho! Dabadabadaba. Dabba dabba dabba. Dabba. Det går bra nu. Jag känner verkligen efter det där, alltså när jag fick den där Harkonnen, mitt liv är så mycket bättre. Allt blev så skönt. Allt blev så himla bra. Alltså på riktigt, nu känner jag verkligen, jag känner en sorts tilltro. För en gångs skull känner jag att det här kan gå bra. Det kan gå bra. Tror ni jag dör snart? Det kommer jag att göra. När man börjar bli kaxig, då blir det direkt så. Jag skulle just börja hila mig, jag var ju så nära att göra det. Men behövdes inte. Okej, de där grabbarna, de ska åka på stryk. All right, vilka tror de att de är liksom? Vad är det här i tunnorna? Vad är det här i tunnorna? Ingenting. Varför har de ens tunnor om det inte är någonting i dem? Åh. Ba-ba-da-ba-ba-ba. Jag kommer Link och Bislos med er. Hej, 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 hej. Åh, finish. Boink. Yeah. Hej. Åh, jag tog han. Stabby, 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 stabby. Hej. Yeah. Kolla. Gjordes illa med en gång. Boink. All right. Vad gör? Ah, den går runt så där. Okej, okay, så det är som en ett hissystem kan man säga det som. Jag fattar. Den går fram och tillbaka. Coolt. Då ska jag ställa mig här. Och så kommer den. Han går också upp där i och för sig. Nej, det är där jag kom ifrån. Döm mig inte. Jag tänkte, vad tusen är det där förstås? Wow! Da-da-da-da-da-da, över lavan. Da-da-da-da-da, oh, en plattform. Da-da-da-da, da-da-da-da. Hej, vill du slåss? Bra, bra. Bra, sa jag. Bra, sa jag, kolla. Inget sånt, inget sånt, inget sånt. Zero hitter, man. Zero bada-bada-bada. Oh. Ah, ska jag bara stå kvar här då? Whoop, det skulle jag. Ja-ja-da-da-da-da-da-da. Hej, vill du slåss? Bra. Där kommer jag! Ha! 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 Da! Åh! Jag blev lite nervös där tvärt. Varenda gång jag slåss blir jag lite nervös. Men det är lugnt. Pengar! Har du några pengar? Inga pengar! Det här är den fattigaste borgen någonsin. Ah, fem spänn. Okej, okay, ja, men det är lugnt. Det kan jag ta från dem. Tack! Fem spänn till Danne. Fem spänn till Danne. Jag tror inte jag missar något. Hej! Åh, nej! Ah! Det gör ju ont! Jesus, vad de tålde mycket! Da! Wow! Wow! Oh! Oh! Da! Wow, den där var ju crazy! Crazy! Det är lugnt, all right. Så jag ska skjuta den på den där upp... Ah! Där nere då, vi får upp den! Jag kan väl gå ner i och för sig. Ba ba da ba ba. Boink. Da-da-da-da-da. Kan jag få kampassen? Eller nyckeln? Ooh. Ja, det var ingen så här. Så det var inte så konstigt egentligen. Men ändå. Da-da-da-da. Okej, okay, så vad är det där för? Okej, okay, jag skjuter på den där. Det blir bra. Doink. Doink, sa jag. Da-da-da-da-da-da. Lock. Place. Da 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 da. Hepp. Okej. Okay. Vad gör den här då? Ingenting. Ja, där nere kan jag gå kanske. Kan det vara så? Boink. Ba ba da ba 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 da ba. Grab in the block. Grab in the block. Ba ba da ba ba. Ah, nytt ställe. Bra, jag blev lite så här bara, var ska jag gå? Jag har ingen aning vart jag ska gå. Jag kommer inte ihåg någonting om det här. Det är kul. Jag tycker det är kul när man glömmer, äntligen kan jag glömma bort sådana här spel. För då kan jag spela om dem.
Ja, nu får jag förmodligen till andra sidan. Nej, jag får upp. Okej. Okay. Det var en till på han. Ah! Rop. Wow! Jag bytte i luften. Ah! Jag tror det var tidbegränsning av någon anledning. Jag vet inte varför. Det är alltid det där hetsen med att jag bara, jag har ingen aning. Vad är tid? Vad är inte tid? Vad är otid? Jag vet inte. Okej, okay, kan jag gå ner på den här? Vill jag ens det? Jag ställer på den här stället. Pop! Ah, jag ska falla ner kanske. Ah, eller? Jo, jajamän, jag ska hoppa ner från den där. Kolla nu. Kolla på Danne nu. Då kommer jag hoppa som en dåre så här. Och så bara, kolla nu, kolla nu, kolla nu. Kolla noggrant. Hö! Och så bara, upp! Yeah! Då har jag på sig skorna i luften. Som en boss. Som en chef. Så jag jobbar. Yeah! Bop! Som en boss. Ursäkta mig. 20 rupees! Yay! Okej, okay, så står jag på den här. Oh! Åh, en tidsbegränsad. Eller? Ah. Det vill jag göra snabbt, så här. Och så hoppar jag härifrån. Yeah! Ah! Wow! Hör du? Ah, jag är inte rädd. Jag var lite rädd, men inte jätterädd. Kan jag skjuta på de där i ögat? Det är det som är meningen. Det var inte meningen. Alright. Okej, vi kan hitta något coolt. Är det här var på pilbågen? Jag kommer inte ihåg. Vad gjorde den där? Ah, den dörren. Alright. Hej, vill ni skjuta på mig? Ah, de vill skjuta på mig! Alright. Jag kan inte fråga om det ännu mer. Det blir runt. Alright, vi ska förmodligen gå upp där på vägen då. Okej, okay, det är två vägar där uppe. Jag vet inte vad den till höger går till, men höger såg ut som att den inte går vidare. Det innebär att det förmodligen dit den går för att hämta en skattis. Så vi går hit för att hämta en skattis. Jag tycker det är häftigt att svärdet inte förs ner i... Ah, kolla! Där måste det ju vara... Ja, vi har ju en nyckel, så det borde ju vara en kompass här i då. Bop. Eller? Piece of heart! Oh, vilken trevlig dungeon måste jag säga. Mycket trevligt här inne. Boing. All right. Jag hade fel. Men det är okej. Okay. Det var ett bra misstag. Det var en bra felgissning tycker jag. För att jag har inte fått kompassen än. Boing. Oh, yes. Ah, så. Alright, ska jag förbi de här killarna sen då. Grabbarna grus. Bröderna flum som står här och flummar sig. Ha? Jag gick bara rakt förbi. Vem behöver dem? Här kanske vi får... Vänta, vilken knäpper man pilbåge i det här spelet? Det kommer inte ihåg. Alright, jag trodde det var typ att det skulle komma till bossrum nu. Men jag hade jättefel. Alltså det är så förvirrande. För det känns som alla ställen är likadana. Alla, ser så skjuter eldpilar på mig hela tiden. Då får det vara. Alltså då får det vara. Gud vilken tråkig attityd. Bonk. Okej. Okay. All right. Vad gick bort? Vad är här borta? Ska jag förstöra lite grejer. Ah, jag tjänar 2 spänn. Där är den. Ah, skatt. Den är min skatt. Ba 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 ba. Bonk. Yeah. Alla skatter är mina. Alla skatter är mina. Åh, en stamp för H. All right. Vi har väl A. A, H och N, tror jag. Jag vet inte. Okej. Vi ska förmodligen upp igen. Det finns grejer. Jag kan gå dit också, men jag vill gå upp. Wow. Okej. Okay. Skjut inte på mig, snälla. Jag är inte er vän, men jag vill ha... Åh! Oh! Du. Nu du. Åh, en skattkista! Skatter, det är min svaghet alltså. Det är... Nämen, inte illa! Okej, okay, det var världens bästa vakt där tror jag. Oh, man ska nog flytta på honom. Ah! Han verkar vara i... Man måste säkert göra det sen. Okej, okay, jag fixar det sen. Kan vi gå hit bort? Grabbar, jag kommer till er. Ni behöver inte oroa er. Jag kommer alldeles snart tillbaka. Och då ska de få smaka på svärdet.
Då ska det få göra ont. Det ska göra så ont så att det inte ens... Wow. Okej. Okay. Kan ramla ner här, men det vill vi inte göra, va? Wow! Okej, okay, det är en grej i mitten vi vill komma till. Okej. Okay. Hopp! Boink! Yeah! Okej. Okay. Åh, nej. Oh, jag bara ramlade av att jag är så tokig! Jesus, jag släppte loss för tid. Jag tänkte, nu ska jag spara på tid. Jesus Christ! Oh, ensam... Ja, det är en av gubbarna! Hej, gubben! Bubbis! Är det bra? Han har en grön kristall. Nej, inte illa. Ja, hej, en ung man. Jaha, vi kom hela hit, alltså. Det är bra, mannen. Det är bra. Jag är en av fyra äldre, om du kan tro det, va? Så ung och fräsch som jag är. Jag heter Gård Ebiso. Jag bodde på Ibiza ett tag, men det gick över. Så nu, ja. Jag hör att du tar hand om en pjär. Ja, visst, kom in. Ta den här grabben. Då kan vi hitta vår monark. Det blir bra. Kör det. Det är en key fragment. Med den så kan du öppna dörren. Det är bara en till, tror jag. Om det kommer så här långt. Men det finns ett vapen som finns i den här minen någonstans. Som är från en gammal hjälte från dåtiden. Som kan säkert hjälpa dig bra. Och om du hittar den så... så kanske det kan hjälpa till att rädda oss. Det finns någonstans en bit upp. Så prata med vakterna och ta det med dig. Tack för det går ons. Så, ja. Okej, vilken kille. 20 spänn. 10 spänn? Ja, men det kan man hänga i granen. Hallå, har du inga mer skattar? Hans gym var sämst. Nej! Ja, men han har grön sten i alla fall. Grönt är snö. Men... Tydligen kan jag är sten. Jag kan inte gå upp i en stege. Det är inte min grej. Jag bara, nej. Får vara. Ja, men det är coolt. Jag gillar det här. Jag har faktiskt ingen aning om vad det är för vapen och så. Men jag tror vi får lista ut det i nästa episod. Det kommer bli kul. I nästa episod när vi kör det här, då kommer vi hitta vapen. Så kanske vi hittar en miniboss och det kommer att bli massa coola grejer. Tack så mycket för att ni tittade på episoden. Hoppas ni tycker det var roligt. Om ni gjorde det så uppskattas jättemycket ifall ni lämnar en like här nere och en kommentar. För då kommer jag förstå att det här är roligt. Vi fortsätter ännu mer med det här dagliga äventyret. Och dagligt, det pushar hårt när jag streamar så mycket på helgen också. Men det är kul i alla fall. Det är roligt. Tack så mycket för att ni tittade. Det är jag som är Danne. Och det är ni som är bäst. Hej då!